Vi... jag låg och sov förut här i bussen här utan mig. Så ringer Henrik till hans skott. Du måste gå ner i bussen för dina jävla pundar i bussen, skriker. Så när jag kommer ner i bussen då ligger Rickard, våra komponist här, över. Ja, han funderar. Så jag försöker slå lite bröd och sprit. Inte särskilt genomtänkt. Men då... ja, ja. Han ligger här bakom nu. Vill ni se han eller? Jag hör det så jävla roligt. Vi får ta i lite till. Mår vi bra? Ja, är det någon som är så full redan och vill dra hem? Inte? Det säger jag, ser en par då som är på repet, kan man säga så, va? Nej. Jag har något tekniskt problem bara med några jävla fly med. Vad ska vi göra med tiden? Vill ni höra ett gitarrsolo? Är det färdigt? Är det trumsolo? Nej. Fuck you. Nu kör den här låten, låten ungefär så här, heter Call Out the Dark, sjung med applikanten.